Hej, Theresia på bygghemma.se. Möbelpaketet Hafa Next Vision är en badrumsmöbel med handfat i gjutmarmor. Det här har smarta lösningar i form av stora och generösa avställningsytor om de mycket saker. Du kan också välja ett spegelskåp eller en spegelhylla. Det här paketet går att få i 90 eller 120 cm bredd. Och du kan välja en rad olika utföranden.